Nu ska vi börja lägga upp maskor för armen. Och då lägger vi upp 42 maskor. Och då lägger vi som sagt kanet så här mellan pekfingret och tummen. Och så plockar vi upp, går bakom, framför, upp, genom och drar med sig. Och när vi har lagt upp 42 maskor så här då, så stickar vi resår precis som vi gjorde på bak- och framstycket, ungefär 5 cm. Och vi börjar med en kantmaska, sen 2 räta, 2 aviga, slutar med 2 aviga och en kantmaska. Och sen så fortsätter vi bara sticka resåren tills den är ungefär 5 cm. Så då kan ni lägga upp maskor och börja sticka resåren. Så ska vi, när resåren är färdig, fortsätta med hur man ska öka på armen. Så kör på!